Tjena, tjena. Då hade vi en vit 240 på besök här igen då. Med Volvo original aluminiumfälgar från stenåldern. Nya däck på för ett år sedan. Och jag för mig att tvättade de här fälgarna för ett år sedan också. Men sen dess har de inte fått någon kärlek alls. Ser lite allmänt skitiga ut. Och tänkte väl passa på att testa lite grann här vad den här Biltemas fälgrengöring kan göra. Så har jag varit och införskaffat den här då, fälgrengöring, Biltema 3635 och en fälgborste här då, 374503. Och vi har sprayat på här lite grann på det här framhjulet som såg ännu värre ut än det bakhjulet vi precis visade. Och jag tycker när man sprutar det här så luktar precis som en gammal hårpermanent. Så det är väl någon väteperoxid eller något sånt i den här medlet kanske. Som bleker lite granna. Men det känns som att det börjar rinna lite smuts här. Så att det verkar ju lösa upp lite granna. Ska väl försöka få lite där inne också kanske. På fälgen. Det är ju, där sitter ju en massa skit också. På baksidan. Det hade varit enklare att göra det här med fälgarna av kanske, men ja, nu sitter de på bilen. Vi ser vad det gör här. Och om det, hur mycket det löser upp. Jag tror att det är ganska ingrott det här. Så att sannolikt kommer vi behöva gå på här både med borste och högtryckstvätt. För att få lite hjälp att få loss det. Men ja, det känns ju ändå som att en hel del lossar med bara spruta på medlet här. Vi kikar lite längre fram här. Så här ser en typisk framfälg ut då. Jättesmutsig. Och ja, det är mest bromsverkan här framme. Så det är ju därför det blir extra smutsigt här på framhjulen. Se om det går att se någonting här i ljuset. Men där nere ser ni ju att det är rejält ingrott med skit här. Så jag sprutar väl på det här och låter det verka ett tag. Vi får se om vi spolar av det och lägger på en omgång till innan vi går på med borsten kanske. Bakhjul vänster sida. Mycket skit även här. Och bak vänster.
Så. På fyra fälgar då så har det gått 2/3 av den här flaskan i princip. Ja, hälften i alla fall. Så att det går ju åt. Och ja. Vi får väl se hur bra det faktiskt får smutsen att släppa. Är det värt 50 spänn för att få loss smutsen enklare här? Eller hur ser det ut? Och det riktiga mandomsprovet blir väl om man tar av hjulen och tar på baksidan här. Där det är som allra mest smuts ingrott. Vi låter det här medlet verka lite granna. Så kör vi borste och spolar av lite granna sen. Så, då har jag tagit här inne på ekrarna och de här hjulen. Börja här. Här är det minst smuts och gått alla fyra hjulen runt. Nu tänkte jag, nu går vi på det riktigt grisiga här. Jag undviker ju på att gå på det grisigaste direkt, för annars kletar man ju bara ut smutsen. Här ser vi också nu att här medlet har legat på ett tag, så börjar det torka nu. Och det känns som att det börjar torka in. Så här får vi nog lägga på ett kol och spola av detta innan det torkar in alltihopa. Så jag går på och borstar här nere. Hjälper få smutsen att lossa lite till. Och så är det nog dags att spola av sen när vi har borstat alla fälgarna. Jag måste säga att den här borsten kändes som att den var riktigt bra. Den gjorde sitt jobb. Jag köpte andra borstar förr i tiden på Biltema och de har inte varit något vidare. Men den här funkade bra. Dock kanske den är lite väl bred i skaftet och så för att användas på sådana som har lite tajtare mellan ekrarna i hjulen. Men man fick bra kraft och kunde komma åt och gnugga ordentligt. Så jag gnuggar på runt alla fyra hjulen. Så blir det avspolning sen. Så, då har alla fyra fälgarna gnuggade. Vi ska börja spruta av här borsten också. Vi ser hur vi lyckas göra detta. Med händerna fulla med grejer här. Det är ju lite skit kvar på sina ställen. Men nu ser vi åtminstone vart vi behöver jobba mer. Så det tog ju faktiskt mer än vad jag förväntade mig. Jag trodde det skulle vara mer ingrott här. Så att ja, funkar ganska bra tycker jag. Borsten gjorde väl sitt också. Bara spruta på och spraya av. Vi gör ju aldrig något toppresultat. Men det löste upp en del och borsten gjorde sitt. Så vi fortsätter att ta resten av hjulen. Yes. Kunde inte låta bli. Fortsatte borsta lite till här. På vänster fram. Och ja, det släppte ytterligare. Det finns ju smuts kvar men det ser ordentligt mycket bättre ut. Och det är ju inte mina grejer det här så att jag tänker inte lägga allt för mycket möda. Vi kollar här bak istället. Här har jag också både spolat av och borstat en gång och spolat av en gång till sen. Och här bak ser det ju desto bättre ut. Här är det ju mindre smutsigt generellt då. Men nu börjar det ju synas ordentligt här att de här fälgarna inte är så bra skick.
Skulle behöva målas om de här kanske. Men ja, det är ju bättre det än att köra runt med supergrisiga. Så vi fortsätter på andra sidan innan det torkar in. Det är varm sommardag idag. Så vi fortsätter och ser vi vad slutresultatet är sen på alla fyra. Yes, då var det väl dags att spana in resultatet här då. Här är ju den framfälgen som vi visade innan. Riktigt grisig. Och efterresultatet blir så här. Som sagt, de här fälgarna behöver kanske målas om. Lite skador här och allmänt runt så här, men ser ju inte så grisiga ut längre i alla fall. Förutom här inne då förstås. Baksidan på dem skulle behöva tas också, men tycker det här höjer intrycket ganska ordentligt. Så att det var väl värt de 50 kronor det kostade för den här fälgrengöringen. Jag har ju sprutat på den, låtit det verka lite granna, borstat några minuter, max 5 minuter på sin höjd på de här fälgarna. Och sen spolat av i omgångar här, så fått detta resultatet från det ingrodda som var innan. Så det hade varit mycket jobbigare tror jag utan medlet här och bara borsta och greja. Nu hade det nog varit bra här med något sprayvax eller något sånt här, något att fetta in de här ytorna med, som gör att kommande smuts inte fäster så hårt. Så att det lossar lättare nästa gång. Får vi kolla i garaget om vi har något sånt. Och, men jag tycker vi tar en kik här. Runt om. På bilen. Och vad resultatet blev på alla fyra. Här är ju höger bak. Blänker nästan till och med. Vi går runt. Tittar lite på bilen så länge. Vänster bak. Här ser man skadorna som behöver målas om. Och ja, ganska rent och fint. Bilen i övrigt ganska smutsig. Kanske hade behövt en tvätt och polering och allt möjligt. Men fälgar är ju det som gör hela bilen. Så att vi börjar där. Här är vänster fram. Skulle behövas mer, några minuter till med borsten här nere kanske. Men intrycket har ju höjts ändå ganska ordentligt. Så det var väl det för denna gången. Yes, avslutar med lite recap. Det här är ju det vi har köpt nu. Fälgrengöring, lila. Lila verkar ju vara årets färg. Allting ska bli lila när det verkar. Här hittade jag i garaget lite gamla grejer som jag köpte. Det var, jag tror det är ett år gammalt det här. Då såg fälgrengöringen ut så här på Biltema. 3678. Och ganska mycket kvar i den flaskan. Lite däckspolish här också. 36009. Den här kan vi passa på att använda nu kanske. Spruta på lite på de här däcken. Ser det ännu bättre ut. Fälgrengöringen. Ja, den här har jag för mig att jag tyckte den var okej. Men jag skulle nog vilja klassa att jag känner mig mer nöjd med den här. Kanske är jag på bättre humör i år. Men jag tror att denna är snäppet vassare faktiskt. Så läser man innehållsförteckningen så är det säkert precis samma saker förutom det lila färgen då. Men ja, så är det. Jag ser off. Den här är kanske aldrig använd. Den verkar vara helt ny. Jag hade inget vax, sprayvax hemma. Så det får väl bli kanske jag hade vaxschampo att spruta på fälgarna. Annars har jag en sån här snowfoam, foamlands. Det hjälper säkert också till att fetta in det lite granna. Och inte bara lämna det så här efter rengöringsmedlet. Sån här däckspolish eller spraya på däcksglans. Det ger ju ett högst temporärt effekt. Man ska ju helst ha sånt som är som en gel som man stryker ut och gnuggar in. Så sitter du lite längre, men det här är ju när det inte är ens egna grejer
och man bara vill göra något lite snabbt, så funkar ju sånt här. Det är bättre än ingenting. Och i bästa fall så ger väl det här lite UV-skydd kanske. Inte för att jag vet någonting om det, men man kan ju alltid hoppas. Solljus är det något som åldrar däck ganska ordentligt. Så de här däcken är ju nästan splerans nya, så att vi ägnar dem en tanke i alla fall. Hoppas vi att det ger lite UV-skydd, så kanske de åldras lite bättre. Så då var det påsprayat här då. Nu ska man stryka ut det här med en svamp eller en tygtrasa eller liknande och sen låta det torka. Så får vi se. Jag har nog någon svamp här vi kan använda. Ja, den här svampen var ju riktigt dålig. Den flagar av sig. Men, nu har vi strykt ut det lite grann i alla fall. Så, får det torka in. Så. Man kanske inte riktigt skulle lagt på så rikligt som jag gjorde här, men jag tänkte, what the heck, vi gör sig på. Så, har vi till och med kostat på oss någon minut här med att stryka ut det. Så, nu får det torka. Yes, och medan det här torkar in här nu då, så får vi väl säga hej då. Och så ska jag fundera på sen om jag orkar dra fram foamlansen och dra över bilen lite granna. Den behöver ju lite tvättkärlek i övrigt sådär. Passa på att spraya på fälgarna också då, så de blir lite infettade. En annan gång kanske vi får tillfälle att ta av allihopa och göra dem på baksidan. Och vi ser hur, där sitter väl 30 år av ingrodd bromsdamm. Se om vi kan få det att släppa också. Men det här var väl värt den här kvarten som det här tog. Här har vi då lite efterresultat på fälgarna och däcken när den här däckspolishen har torkat in ordentligt. Tycker det ser snyggt ut som bara den. Får väl se hur länge det här håller. Det är sån här spray-on polish, brukar ju inte hålla så himla länge, men ja, det ser väldigt snyggt ut just nu i alla fall. Tycker inte riktigt kameran ger det riktigt rättvisa här, men det är väl att vi är skuggan också. Se här. Här kanske glansen syns lite mer. Det syns faktiskt mycket mer i egen hög person här, så att ser riktigt snajsigt ut får jag säga. Så insatsen vi gjorde här på hjulen, det höjer ju intrycket riktigt ordentligt. Så det var väl efterresultatet. Glöm inte att prenumerera och gilla och kommentera om ni vill se lite mer sådana här videos. Och ni får gärna skriva vad ni tycker om sådana här poler- och tvättvideos versus mek versus annat då. Vad uppskattas mest att se? Det kan ju vara ganska rogivande att se när en sån här smutsig bil blir lite upptvättad och vilken skillnad det gör. Även om det inte blir perfekt resultat så höjs ju intrycket ganska mycket. Så skriv gärna vad ni tycker. Tycker ni att det bara är skräp att lägga ut massa tvättvideos på en kanal så, och att det förtar det hela, så säg det. Så vet jag att jag inte ska lägga ut sånt. Men det var det för denna gången. Tack och hej. Prenumerera gärna om ni vill se mer videos.